Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det superbra som vanligt. Nu är jag tillbaks efter all skit som har varit. Vet ni gott folk, idag är jag på en superspännande ställe. De har supergod mat. De är verkligen slagit på stort. Jag är på Grekiska grill och bar i Luleå. Så att vi hälsar deras ansvarige välkommen. Välkommen Amin. Tack så mycket, tack. Kul att vara här. Vad kul. Hörru, du är ju tillbaks hemma. Du har varit borta länge va? Jo, 15 år. Jag har varit borta i 15 år. Ja. Och kroppen har varit ju borta i 5 år. Men hjärtat har ju alltid varit i Luleå. Ja, det är ju... Du har ju bott länge i Luleå innan. Alltså 20 år. 20 år. Jajamän. Så att det är ju... Det är något speciellt med Luleå. Det går aldrig att lämna. Nej. Man lämnar, man kommer aldrig tillbaka. Man kommer alltid tillbaka. Ja, det är som när jag var uppe i Kiruna nere i södra Sverige. Jag hamnar ändå tillbaka i Luleå. Stämmer. Så att det känns som hemma. Det är lugnt också. Det är skönt. Det är inte för stort. Det är lagomt. Men det är inte därför jag är här egentligen. För att prata för mycket barndomsminnen och gamla minnen. Fast kanske lite sen. Men det som det är att du har jobbat på det här Grekiska grill och bar väldigt länge vad jag förstår. Det stämmer. Jag började för över 10 år sedan. 11 år sedan där någonstans i Sundsvall. Ja. Och därefter, jag tänkte prata lite grann om grekiska. Ja, absolut. Grekiska grill och bar är ju Europas största grekiska kedja. Ja. Den finns från Malmö upp hit. Ja. Där är den nordligaste restaurangen. Ja. Och vi är uppe på nästan 40 restauranger snart. Ja. Och vi räknas som jag sa som Europas största grekiska kedja. Okej. 2021 vann vi som bästa franchisekedjan i hela Sverige. Okej. Vi var i final mot Jaktia och Husman och Hagberg i Mäklarbyrån. Ja. Så över 3000 franchiseföretag, alla kategorier. Ja. Så vann vi och det var häftigt faktiskt. Det var stort. Okej. Spännande. Jo, efter det har det bara Rullat på. Ja. Men jag läste ju på lite grann. Stämmer det att Grekiska grundades 1998? 95 till och med? Jajamän. Okej. Och det är i Sverige då det grundades? Det stämmer, okay. I Stockholm. Och då har ni sen då... 2002, det var så mening med detta är att ha grillat året runt. Ja. Och öppet kök så att du vet, vädret i Sverige tillåter inte alltid grillande. Nej. Så idén kom att varför kan man inte kunna ha inomhus grillat året runt? Ja. Och det där kom idén 95. Okej. Och det bara rullade på. Det var jättetufft för de bröderna. 3 bröder som startade detta 95 i början. Men i slutet av 90-talet då började det som gå bra. Och 2002 då när många började fråga kan vi inte få det som franchise? Ja. Och då blev det att varför inte? Så 2002 de började med franchise. Okej. Så och sen har det bara rullat på. Men på. mycket jobb från huvudkontoret. Det kan jag tänka mig. Det är ingen lek där. Det är nog att driva en liten restaurang. Det har både du och jag erfarenhet av. Så att det är ju för... Du hade ju för ett ställe här i Luleå innan med dina bröder va? Nej, vi jobbade. Vi har ju som olika och sånt där. Ja. Innan man flyttade. Men grekisk är ju, alltså man fastnar. Jag kommer med den en gång då. Jag är ju själv inte från Grekland. Jag är ju från Libanon. Ja. Men vi har nära relation, alltså medelhavsmaten. Men det påminner lite grann maten. Det stämmer. För jag kommer ihåg när vi var små. Jag åt ju sig någon gång sådär och ni åt och så. Våra föräldrar umgicks väldigt mycket och det är ju så vi lärde känna varandra. Stämmer. Och genom skolan lite grann också. Men det var med föräldrarna och grekisk mat tycker jag ligger väldigt nära libanesisk mat i vissa aspekter. Det stämmer. Som
Revittia Ja. är ju hummus, alltså kikärtsröra. Du har ju Meliciano sådär, det är ju aubergine-röra. Allt detta finns i våra länder och smakerna. Och när det är grill och sånt. Det enda det är ju att i Grekland det är mycket olivolja, havssalt, oregano. Ja. Här använder vi lite våra egna kryddor. Ja. Som vi har ju tagit fram. Så vi har ju tagit bort alla extra tillsatser. Och det är 0,25% salt i maten och ingen socker i marinaden. Ja, det är bra. Jag som är diabetiker kan komma hit och äta varje dag. Jajamän. Så tänkte jag 2 som kycklingsövlaki med bulgur till exempel. Det är endast 541 kalorier. Om man räknar kalorier. Ja. Och det där syns att jag räknar dem. Ja, vi är i samma båt där. Så det är det som är kul. Det är därför vi har många atletiker, alltså typ fotbollsspelare, hockeyspelare, basketspelare som kommer till oss också och väljer den maten. Därför det är ju... Om jag säger så här, jag var ju här i måndags och vi firade då min bättre hälfts födelsedag. Och jag kan säga så här, jag var förvånad över hur god maten var. För det går inte att jämföra med andra grekiska ställen som finns. Inte för att prata ner någon annat stället eller någonting, men här kändes det att det var äkta. Att det var som att du var i Grekland. Vårt mål är ju men det får aldrig det 100%. Nej. Man får vara ärlig med sig själv. Ja. I Grekland ska du hämta kött, du går till slakterien mitt emot och så tar du köttet som hänger bara. Och här finns inte, den kommer fryst. Ja. Grönsakerna, tomaterna är ju typ de är ju trubbigt så stora. Ja. Och de här tomaterna vet man inte, alltså kommer de med, så det är stor skillnad med smakerna. Det går inte. Alltså om är det någon som säger det här är inte, men det går inte. Alltså, nej. Det spelar ingen roll vad du än gör. Du får aldrig 100%, men det är ju inspirerad av grekiska. Men det jag kan säga, det är att man känner ändå där, men som du säger, man kan inte få 100%igt för som tomaterna, de har en helt annan smak i utlandet. En tomat i Grekland eller Italien, Spanien, de är ju som en pomelo i storleken ungefär. Det stämmer. Här, honungsmelon, tomat typ. Ja, ungefär. Så att det är ju en helt annan smak och det förstår man ju. Man kommer ju aldrig bli 100%igt oavsett om vi lagar mat hemma eller om vi lagar mat. Stämmer. För det hade morsan och problem när de lagade libanesisk mat. Du får Elias så att det blir en helt annan smak. Äter du här när de gör vet du, det fattas det här och det fattas det här och det fattas det. Så det får aldrig till. Och på den tiden var det ju ännu svårare för det fanns ju inte samma tillväxt av butiker och få tillgång till kryddor och alltså. För det är väldigt speciella kryddor i andra länder. Men hur kommer det sig eftersom du är libanes egentligen i grunden? Att du hamnade på Grekland, visst det är ju ganska nära och så där matmässigt och sånt där. Men jag tänkte... Det var ju härliga killar alltså, som fick mig att hoppa på tåget där. Träffa våran vd Zeki. Ja. Och och det är ju viktigt. Det är viktigt att kunna klicka och jobba med folk som respekterar den och ställer sig bakom om man gör dåligt eller bra. De är ändå där och hjälper till. Och det är ju väldigt viktigt för att alltså många tror att en restaurang eller en kedja det är bara öppna. Nej. Så är det inte, men de flesta tror ju det. Att de bara, men så svårt är det inte att öppna en restaurang. Vadå, du ska ju kunna laga lite mat hit, men det är så mycket annat bakom. Det stämmer. Det är många mycket, timmar. Många timmar man lägger. De har ju lagt mycket tid för att alla andra ska kunna bara flyta på. Ja. Så det är det efter så här långt, över 30 år arbete. Det är nu det börjar kännas. Det börjar kännas att man kan satsa att de har lagt ett mål. Ja. Att vi vill ha upp mot 50 restauranger till slutet av 2027. Okej, hur många restauranger är ni nu i dagsläget? Jag vet att det är 4 som är på G. Och det var 30. Så det är 38 mot 40 kanske eventuellt i slutet av det här året. Så 10 till slutet av nästa år. Det är målet. Och det är inte omöjligt. Nej. Plus att det är på G också utomlands. Det finns många som vill öppna i Spanien.
Jag vet att man har jobbat med över några år nu. Ja. Se till att Spanien eventuellt 10-11 enheter kommer eventuellt att Okej. Okej. Så det är på G. Och sen vet jag Finland, Danmark, också många som är intresserade och sånt. Så Men det är ju bra. Det är bra att expandera för det gör ju så att folk får jobb. Vi får äta god mat. Det stämmer. Och vi blir lite rundare. Ja, inte här hos oss. Nej. Det är inte så mycket som jag sa. Det är ju det som är bra. Eller här får man mycket mat. Ja. Men om man äter pommes naturligtvis och allt detta, det går inte att undvika att bli lite rundare. Men själva köttet och allt detta, det är ju som jag sa, det är ju nästan det är 0,25%. Vi saltar aldrig pommesen eller så kanske du har märkt. Ja, jag märkte det. Själv Men det jag tyckte var otroligt av det jag åt, det var ju lammspetten där. Att ni fick den till perfektion. Alltså, den var... För lamm ska ju inte vara som... Det är inte som oxfilé att det ska vara rosa och sånt där blodigt och det. Men det här var perfekt. Där är svårt. Lamm är ju speciellt. Det är inte så många som tveksamma och käkar lamm. Och sen... Du måste få till den direkt grillen, den rätta grillningen för att du ska få rätta smaken. Om jag säger så här, sällskapet jag var med, de är lite kräsna sådär. För jag har ätit lamm förut och tyckte att det smakade inte bra. Inte här nu på grekiska utan nu menar jag innan. Och jag sa, men smaka. Nej, smaka så här. Du kommer inte att säga, alltså jag vill se din min. Och det bara lös upp i ansiktet. Att det var kul, det uppskattas. Ja, alltså förstår du att man får bara med en liten provsmakning, det lilla jag går. Förändra en människas sätt på kanske en köttbit som de inte har tyckt har varit bra för. Som någon annan har misslyckats med att och det är det som jag säger, äter du här, då ska du få känna att kommer du till Piteå eller kommer du till Sundsvall eller till Östersund eller till Stockholm och på en grekiska, du ska inte känna skillnaden. Det ska ju vara att det ska smaka likadant. Du ska känna, men du vänta, det här är grekiska, men där har vi ätit, men de är jättebra. Ja, men då går vi in och äter. Ja. Så meningen att det ska vara helhet. Att det ska smaka likadant oavsett vart i Sverige jag äter eller i Europa jag äter. Ja. Man ska tänka på att det var som när jag var på den första gången på den restaurangen i den staden. Och så det ser likadant ut också, själva inredningen. Ja, det är jättemysigt. Ja. Jag ska ta lite bilder sen. Naturligtvis. Så att vi lägger ut så får ni se och vart de ligger. Vart Residensgatan? 11 i Luleå. Ja, det är ju innan Bergnäsbron. Innan Bergnäsbron. Och det finns busshållplats. Det stämmer. Just bredvid. Kommer ni ha någon sommar ute? Det stämmer. Vi kommer ha, möblerna kommer i slutet av april. Ja. Så vi kommer att ha ungefär 84 sittplatser ute. Okay. Det är jättefint. Sen såg jag att vi har sol hela dagen. Ja, bästa läget. Ja, det var faktiskt suveränt. Det kändes bra. Det kan man ju satsa ändå. Jag bor ju på andra sidan gatan. Ja. Och där har du sol från morgon till kvällen. Det stämmer. Och det är det jag märkte här. Att solen kommer att komma upp och sen gå ner. Och så är det fint ställe. Det enda jag tyckte kan vara lite som man har hört att parkeringar. Det stämmer. Det är lite svårt nu när de håller på att bygga. De håller på att bygga en stor parkering nere. Men det dröjer något år till, ett halvt år till. Ja. Men det finns på andra sidan lite överallt. Och annars som jag sa, vill man ta bussen så går den ner direkt utanför. Eller ta cykeln. För ska man ta snart, det är det jag menar. Ja. Och så där, så att det är ju bra. Nej, men det här området har varit väldigt så här. Det har varit mycket prat om att det är så dåligt med parkering. Till exempel myndigheten som är här bredvid. De har ju klagat för att de är ju ganska stora och anställda och ingenstans att parkera i stort. Och sen stå ute på gatan är det ju svindyrt om du står 8 timmar. Det stämmer. Du får räkna med 180 spänn om dagen ungefär. Ja. Som jag sa, det blir de som bor utanför stan är ju inte optimalt och då kan man inte ta bussen. Men ska du inte i stan så tar du dig ändå. Det finns. Men det finns möjligheter, så att det är inte det. Nej, det var bara en liten sån där avstickare. Men som jag sa, men tyvärr, vissa äldre och sånt här, de har inte den möjligheten att springa runt och gå så långt och sånt där. Men vi uppskattar ändå att det är många som besöker oss. Jo, ni har luncher också. Det stämmer. Vi kör luncher måndag till fredag, 11 till 13.30. Ja.
Och sen har vi uppehåll. Ja. Det är därför vi sitter här nu efter lunchen. Absolut. Då har man lite tid över. Ja. Och sen öppnar vi 16.30 och där är vi stänger 22.00. Ja. Så utom fredag vi öppnar 16. Jajamän. Lördagar öppnar vi 15. Ja. Och då vill man naturligtvis ha bil. Vi vet att vi har mycket på kvällarna. Så det är bra med dagarna där att istället för att öppna tidigare och sånt. Så lördag söndag öppnar vi 15 som man hinner ändå och sova ut. Nej, men det är ju bra. Det är ju som, och då får ni också kanske vila lite. Fast ni öppnar 15 eller 16, ni är ju här redan ett par timmar innan. Ja, det behövs att vi är 2 timmar innan. Ja. Köket i alla fall förbereder. Så de är ju 3 som kommer in klockan 13. Och det är ju ändå bra för då hinner man ju återhämta det sig. Stämmer. De är hemma vid 11:30. Ja. Så de sover ut ganska bra. Ja, nej, för det är faktiskt också viktigt för restaurangbranschen är ju en sliten bransch. Du sliter ut dig. Det är tidig månad, sena kvällar, det kan bli nätter. Ja, men man måste tycka om den. Det är många som säger, hur orkar du? Alltså, så många år. Jag har ju sagt att du måste ha kärlek till den branschen. Du måste älska den branschen för att kunna klara av. Därför det är inte alltid uppåt. Det är mycket neråt. Lite uppåt. Man måste kunna vara positiv. Och den här leende hela tiden. Ja, det var det jag tänkte komma till. Jag har ju, alltså, du är väldigt karismatisk som person. Och du är ju alltid glad. Ja, men kanske inte inombords, men utåt. Nej, man utåt är alltid för att jag är på jobbet. Jag träffar mycket människor och sånt här. Men det är omöjligt att vara alltid glad. Inombords kanske man har lite... Ja, men så är det ju med alla. Ja, men när man jobbar i den här branschen, det går inte utåt. Nej, så man lämnar problemen utanför just lite grann. Man kommer in i jobbet. Sen är du ju väldigt social av dig också. Det är du. För social kanske? Nej, jag tycker att det är bra. Men du är ju så där. Du gillar ju att prata väldigt mycket om det som händer runt omkring restaurangen och sånt där. Fast du är väldigt social, men du vill ju aldrig framhäva dig själv. Nej. Och vi är likadana i den aspekten har jag märkt. För att jag pratar hellre om andra än mig själv. Det är det som jag försöker få fram alltid. Det är personalen. Det är jätteviktigt med personal. Ja. Det är ju många som säger så här, vilken tur att du får fram bra personal. Och så. Så jag brukar säga, det finns ingen bra och dålig personal. Det finns bra och dåliga chefer. Ja. Är du en bra chef, då har du bra personal. Är du en dålig chef, då får du efter dig dålig personal. Ja, men det är ju så. Det är viktigt att man jobbar som team. Det finns inte jag och du, det finns vi. Så här hos oss, det finns inga chefer. Nej, men det är som jag har sett när jag har gått förbi eller nu när jag har varit in och sånt där. Du är och torkar bord, du är och sopar, du är och fixar. Det är som... Det stämmer, torka toaletterna, diskar. Ja, nej, men alltså det är ju så det ska vara när du är en bra chef. Du ska inte vara rädd för att smutsa ner. Chefen visar vägen. Ja. Om inte jag visar... Som jag sa, jag beräknat mig som en chef. Alltså jag är en i teamet. En medarbetare till. Ja, jag har ju sagt det. Jag visar vägen. Jag visar hur det ska gå till. Jag kommer att visa vad som behövs för att kunna ta nästa steg och sätta upp ett mål. Ja. Och det målet ska vi ta hand i hand och gå tillsammans till. Ja. Och de som har varit med, vi har ju fått nu många nya. Det behövs. Ja. För att det är full fart. Ja, men det är ju så. Det är ju så. Så tar man in mer personal. Ja. Och de som är nya, och det har jag sagt till de som har varit med nu, gamla, jag kan inte säga gamla, de är ju 4 månader gamla. Ja. Men det blir att de har fått... Men de som har varit med från början kanske? Yes. Och då blir det så att man får gå tillbaka till steg 1 och hämta de som har kommit in hit så att de känner sig välkomna. Därför kommer som ny, du känner så här, vad ska jag göra nu? Oj, vad händer? Men det spelar ingen roll hur mycket du visar, om inte själva personalen går ner och hämtar dem, var med dem, promenera vidare till nästa steg, då ska det aldrig vara. Lite grann som det är att de blir som en liten fadder i början, att de lär upp dem, de visar, de finns där, lika väl som du finns där. För när du kommer som ny, kan jag tänka mig, jag är väldigt ung, då ingen kan allt från början.
Man lär sig med tiden. Inte ens jag kan allt. Nej, ingen kan allt. Och man lär sig något nytt varje dag. Det stämmer. Det kommer alltid upp nya saker. Ja. Den dagen du säger att jag kan allt, jag behöver inte höra eller veta mer. Det är den dagen du ska bara kasta in handduken och sluta. Då ljuger man. Då har det gått så långt att i ditt huvud tror man att man är bäst och att utan mig funkar det inte. Nej, då är det inget bra. Då ska man då är det bara lämna gå vidare. nycklarna och stänga. Just det. Tänker jag. Men jag måste säga så här också. Och det skrev jag på sociala medier också. Att servicen, den är super. Alltså jag har ju jobbat på många fina sådana här ställen. Som Stadshotell och lite olika. Nej, jag nämner inga namn. Och varit nere i södra Sverige och jobbat och sånt där. Och på fina ställen. Där det verkligen är liksom 5-stjärnig Michelin och typ lite olika sånt där. Kan man tänka sig som. Men här, servicen. Det slår de flesta ställena jag har varit på. I min karriär. I mina 20 år. Som jag jobbade. Uppskattas. Och det vi lägger mycket tid på. Att kanske det är inte 100% från början. Nej. Men jag pratar mycket med personalen. Vi lägger ut vad som är viktigt. Och det spelar ingen roll hur mycket jobb det är. Att det är viktigt att gästen som kommer ut och lägger massa pengar. Om de inte får den servicen och om de inte känner sig välkomna. Om de inte känner att man vill ha helhetsbilden. Typ att man går ut, man har trevligt, man äter gott, man dricker, man har kul. Men om man inte får detta, varför ska man gå ut? Det är lika bra att stanna hemma och köpa lite fram systembolag, så sitter man hemma och servar sig själv. Och kolla Melodifestivalen. Typ, eller men jag menar, går du ut och äter, men då ska det ju ingå hela detta på en viss gräns i alla fall. Alltså. Nej, men det är ju när så. det gäller service och sånt. Så att man gör sitt bästa. Och jag säger typ, vi är inga robotar. Alltså vi är människor och vi kommer att göra fel. Ja. Men var inte rädd att göra fel. Gör du fel, då vet du vad du har gjort. Till nästa gång blir det bättre. Ja. Och man lär sig. Så det är införa, brukar jag säga. Och det är därför de får den här självförtroendet. Ja. Det gör ingenting att jag gjorde det här fel. Jag vet att jag får feedback. Det finns ingen kritik, vill jag säga. Jag har feedback alltid. Och den feedbacken ska man ta in och göra det till bättre till nästa gång. Och på det sättet jag är jättestolt över personal hur de har tagit in den. Och det är ju superbra, för jag brukar använda det om någonting. För ibland man kan bli lite så här, vissa kan ju vara sämre på att ta kritik än andra. Men jag brukar säga så här, tänk så här, all kritik är bra kritik. Till och med det dåliga. För det gör dig bättre som person. Ja, som jag sa, hos oss finns ingen kritik. Nej. Det finns bara feedback. Ja. Så du är en människa. Du har blivit väldigt modernt i ditt talesätt. Ja, det kan jag, man är ju äldre. Ja, därför är det. Nej, men jag kan jämföra servicen faktiskt här som när jag serverade ju kungamiddagar. Jag serverar kungen, drottningen och sånt där. Och det är ungefär alltså det sättet ni jobbar på. Jag ser det hur personalen. Jag har ju lärt upp mycket personal genom tiden, för jag jobbade ju som konsult i många år. Där jag gick in på restauranger och sa, men förbättra det här, ändra det här, tänk på det här. Ja, du vet, sådär. För att hjälpa andra att lyckas. Och jag är inte världsbäst, men det är så jag varit upplärd av de som lärde mig från grunden att han bara, du, så här gör du. Gör om och så gör du rätt. Jag visar 1, 2, 3 gånger och de förklarade väldigt. Du måste vara empatisk när du jobbar med människor. För alla kan ju ha en dålig dag. Kanske må dåligt fast man inte visar det. Och sådana saker. Och då är det ju viktigt att ha en bra chef. Och jag ser att du är en bra chef. Och du bara lyser när du pratar om din personal. Naturligtvis. Du bara lyser upp. Jag älskar alla som jobbar med oss. Och så det blir, ibland får man höra från våra vd att men du kan ju som inte alltså, du kan inte vara så här med personalen. Alltså, det tar för mycket kraft. Men det går inte. Men det är så du lyckas. Jo, men samtidigt så som du är. Jo, jag lägger den kraften så att jag ser, och jag blir stolt över dem för att jag ser utvecklingen. Och jag ser det. För jag blir så glad när jag märker att de utvecklas, de tar initiativet.
bästa för mig när jag ser någon som kommer in. Jag vill bara säga så här, jag alltid har gjort att de behöver inte jobba i branschen för att få jobb. Och det är det många som har märkt, att ibland får man in 15-åringar, 16-åringar, 17-åringar. Och så första jag brukar säga till dem, får jag prata med era föräldrar? Så jag brukar prata med mamma eller pappa. Förklara vem jag är, vem vi är, grekiska. Och vad som kommer att hända. Så jag får den förtroende först genom föräldrarna. Och sen ungdomarna, det som jag blir glad av, att när du ser en som har börjat hos dig när de var 15 år eller 14, ibland kommer de in och jobbar maximalt 4 timmar till 20. Och sånt där har de så här, som inte får de någon chans någon annanstans. Nej. Och så brukar jag utbilda och helt plötsligt är de 16, 17, 18, de går runt och de är ju super. Egentligen visste de inte vad de ska göra med sitt, hur de ska gå vidare, och helt plötsligt då väljer de den branschen, och den är och det är ju, jag har sett flera ungdomar som har gått vidare och utbildat sig vidare till restaurang, och bara för att de tyckte att det här var jättekul, och då blir jag glad för när jag ser det. Och jag brukar säga så här, jag står inte för något. Alltså är det någon som vill gå vidare, varsågod. Det här är bara en resa ni startar. Det är ingen som förväntar att ni ska vara här hela livet. Nej. Så hittar ni någonting annat som ni känner det här är bättre, eller hittar ni vill gå vidare, jag står bakom er. Det är bara njut så länge det varar. Och sen är det vidare och njut vidare. Så det är det som man har förtroende för. Jag tänker lite grann så här, du formar de här ungdomarna som kommer in, oavsett vad de har för bakgrund och så där, att du tar an dig dem och du formar dem ut i vuxna livet. Det stämmer. Känner jag alltså av det är det som jag blir glad av. Att när de går vidare. Och jag ser det, för dina ögon, de bara lyser. När de går vidare, jag har ju varit runt över hela Sverige. Jag har varit i Sundsvall, Östersund, Norrköping, Göteborg, Kungsbacka, Piteå. Så jag ser hur den här utvecklingen av all personal, när de går vidare, när de kommer tillbaka och säger jag har blivit någon som har börjat läsa som jurist. Men de har börjat jobba 2-3 år och så helt plötsligt är de jurister, och jag blir så glad att jag brukar säga, jobbar man i en restaurang, då kan man få jobb var som helst. Därför då lär man sig servicen, man lär sig slita och stressen. Och klarar man av alla de punkterna, då kan man göra vad man vill i sitt liv. Egentligen man kan ju välja att utbilda sig och komma hur högt som. Det har du så rätt i det du säger faktiskt. För det är alltid viktigt med som jag alltid har sagt, chefen är det viktigaste på en arbetsplats. För man har sett på många ställen där cheferna står och skriker, alltså restauranger. Det får aldrig man vill inte gå dit någon mer. Och här känner man sig verkligen, från när man öppnar dörren och kliver in, välkommen. Alltså så här, ett värme som det är med Sydeuropas människor. Alltså det är varmt, de är varma, omhändertagande. Och det är det som är meningen. Ska du trivas på, du längtar. När jag säger till men nu får du, i början var det mycket intensivt, alla jobbade så här, men nu man måste ju vila 2 dagar. Så nej, va? Det vill jag inte. Alltså, jag vill jobba mer. Jag bara, men det går inte. Du måste vila. Så alla får ju sina dagar. Så jag hellre att ni vilar upp. Och när ni kommer på jobb, då är ni 100%. Ni är glada, ni är vila upp i 2 dagar. Och jag bara kör hårt. Och så är det någon som kommer nu, till exempel av de som har varit med från början. Men du, vad ska vi göra? Men varför frågar mig? Gå och prata med dina kollegor. Jag är ju bara här. Du kan säga så gå och kolla hur ni vill göra. Så jag ser direkt, det här gör jag naturligtvis med flit för att man ska ta ansvar. Om jag är här eller inte här, det ska funka. Så jag sitter och så tittar jag naturligtvis vad som händer, så ser jag att de sätter sig. Men det kommer så här många, nu är det intensivt, 2 timmars sittning, vi måste se till att det. Men då får de fram ändå vad som behövs för att klara av situationen. De får vara med och ta ansvar för att driva verksamheten framåt i den riktningen ni vill att den ska gå, som du sa från första början. Och jag tänkte på det, driva det framåt. Nu menar jag driva det norrut, Haparanda.
Ja, det är många som har pratat om Haparanda och Kiruna. Mm. Men jag vet inte om... Jag har bott i Kiruna i några år och jobbat där uppe. Det är faktiskt, vi har fått förfrågningar. Ja. Och sånt. Och man känner att jag vet inte om jag har samma ork som förut. Jag tror jag eventuellt stanna här. Ja, men jag tänkte, vi får se du stannar, men det finns ju hela koncernen om man säger. Det stämmer. Och då kan jag tänka, Haparanda kan ju vara ett bra strategiskt ställe för då har du Finland, Haparanda och allt runt omkring där. Det stämmer. Men då måste vi hitta en franchisetagare. Ja. Så kommer någon franchisetagare som vill öppna i Kiruna, Haparanda, vad som helst. Naturligtvis får de kontakta oss och därefter vi visar konceptet och sen kommer någon att ta hand och ser vi. Men de måste ha kanske lite erfarenhet av branschen också. Ja, det går inte att komma direkt in och hoppa in i branschen. Det är ju, jag tänker... det är mycket tid. Alltså våra kockar till exempel. Jag har en kille som har varit med oss i 4-5 år nu. Ja. Och han bodde i Kungsbacka först. Så nu har han flyttat till Piteå. Han har varit i Umeå och sen Piteå och sen nu flyttat hit. En annan kille har jobbat som grillar i Portugal. Och så sadlade om han till grejer. Så han har ju varit här i 2-3 månader, nu 3 månader. Duktig, men det behövs tid. Det går inte bara att bara för att man har jobbat i den. Nej, men det är det jag menar. Det ska ju vara någon som har erfarenhet och har drivit kanske verksamhet. Ja, om du ska driva. Om du ska, ursäkta att jag avbryter, men om du ska ha ditt eget grekiska, du måste kunna jobba i branschen naturligtvis. Det är som jag går inte att bli jämnt och säger till så nu jag kan operera men jag är ingen jämtkirurg. Nej, men det är ett system hos oss. Det är det som är kul, att vi ställer upp. Vi är med och backar upp. Det är stort folk alltså, som jobbar på HK, huvudkontoret. Ja. Där hade jag en fråga faktiskt, för jag minns inte om jag läste det eller om jag hörde det, så att jag låter det vara osagt. Men visst utbildar ni personalen också innan? Det stämmer. De får, så ser vi att de behöver backup, till exempel ägarna. Så vi ser att det öppnades i Kiruna. Vi ser att den personen har jobbat i de restaurang, men vi måste få in dem i grekiska system. Ja. Och då kommer det folk från själva huvudkontoret är ju där och kör i 1-2 veckor. Ja. Vissa, de som anställer sina kock, så skickar de till den närmaste. Säg att vars är närmaste, så du öppnar i båden. Närmaste är ju här. Yeah. Ja, då kan jag få mina kockar hit för att få den utbildningen till exempel. Yeah. Ja, men de skickar dem hit, då får de stå här och så lär de sig förbereda och sånt här tills de öppnar till exempel. Ja, och det är väldigt bra, för alla har ju inte det konceptet. Och det gör att man blir mer seriös också. Man ser företaget i sig, grekiska, är väldigt seriös och väldigt mån om sitt namn, sitt koncept och personalen. Ja, det är viktigt. Personalen är ju egentligen, det är de som är kärnan. Trivs personalen, då funkar det i restaurangen. Ja. Det går inte att komma uppifrån. Du måste vara neutral. Ja. Och det är alltid jag har jobbat på det sättet. Och det är jättebra. Och det tycker jag, det ska du ha en stor eloge för. För jag hör, som jag sa, och jag ser när du pratar och berättar hur viktigt personalen är. För Naturligtvis. Det är ju, som jag sa, det är ju A och O. Alltså det är ju, har du personal som kommer till jobbet bara för att de måste komma till jobbet och få betalt för att det finns ingen annat jobb. Det är de som förstår mest. Men har du personal som spelar ingen roll, jag tittar inte på min lönespace. Jag jobbar, jag vet att jag vill bara jobba. Ja, för man trivs och jag trivs och sånt här. Det blir som en familj ungefär. Det stämmer. Jag brukar kalla för våran lilla grekiska familj. Ja. Har du lärt dig något grekiska då? Ja, det finns det. Men det är maten som är mest jag kan. Ja. Det är maten där, som jag kan. Men hinner inte. Men jag tänker så här bara, hjärnan tar inte in hur mycket som helst. Nej, och du har varit på studieresa kanske, kan jag tänka mig, till Grekland och lite varje sånt där. Det stämmer jättemånga gånger. Och nu åker vi i slutet av april. Ja. Vi är 50 pers. Okej.
som åker till Athena. Och där kommer vi, alltid när vi åker, vi väljer olika så brukar vi åka och välja från den billigaste restaurangen upp till den dyraste restaurangen. Så vi har en matresa och så försöker vi hitta inspiration och se om man hittar något mer rätter som man kan få till. Och så ibland hittar man gick och käka hos de som kostade 5 euro upp till 45 euro. Och man märker att de som kostade 10 euro var ju bättre än de som var 55. Ja, jag kan tänka mig det. Så det är ju lite blandade. Så nej, det är kul. Så vi gör många resor och tar fram. Nu samarbetar vi med en kock också som har vunnit jag ska inte svära, men nej, det är ingen fara. Det är en podd där du får yttra dig och säga hur du vill. Vi har en kock som är känd. Vi har flera kockar som vi brukar få fram nya rätter. Ja. Och de jobbar på nya rätter och vi försöker få till. Därför man kan ju som inte köra samma meny. Och där alltid. Visst är det lätt, men samtidigt man blir less. Så vi försöker alltid hitta nya rätter för att kunna ha variation och så där. Hur ofta byter ni meny? Det beror på vilken stad, alltså var man är och hur länge man är öppna och så där. Det är svårt nu för oss att byta. Ja, vi har ju precis öppna och så där. Så man kör samma, kommer det nya rätter och sånt här, då får man lägga fram och själv och erbjuda till exempel, den här helgen har vi det och det och sånt där. Så men det går inte att byta direkt. Nej. Det tar något första året tills man har ju testat hela och sen plockar man ut och lägger man till. Och oftast brukar man ju ha det som när man är väl etablerad, så sådana här krogar. De byter ju säsongsbetonad oftast eller var 4:e månad, var 3:e månad. Och det kan ju vara bra, men samtidigt kan det ju vara lite så här att det blir för snabbt tycker jag. Det stämmer. Man hinner inte köra in sig på menyn för man kanske inte går ut och äter varje vecka eller man kanske går ut en gång i månaden. Och då vill man kanske hinna gå igenom hela menyn också. Det stämmer. Det är det som man måste vara försiktig med så att man inte, jag tror hos oss här i Luleå det uppskattas att det börjar bra. Det börjar bra. Mycket bokningarna. Gästerna är ju suveräna. Jag älskar, som jag sa, Luleå är ju hemmaplan. Ja. Och den start som vi har fått av våra gäster och den recensioner och reaktioner och allt sånt här och att folk kommer fram och kramar en och det är så härligt. Det värmer i hjärtat. Ja, det förstår jag. Men många som där nere säger, men ska du flytta till fan kan man bo i Luleå? De fattar inte. Alltså att ni får komma hit på studieresa. Just det, de fattar inte vilken känsla. Alltså man längtade tillbaka. Och varenda gång man är flyttat säger snart. Det är en stress på ett helt annat sätt här. Jo, det blir inte det här. Alltså visst, du jobbar i restaurang, det är stressigt och allt. Men direkt du lämnar dörren, du känner så här. Nära till naturen, nära till så mycket. Känns bara så att du glömmer allt. Och så där. Ja, och sen är ju Luleå en vattenstad om man säger så. Vi är omringade av vatten, så oavsett vart du går så har du vatten. Man behöver bara fara ner och sätta sig på en klippa och sen tittar man ut bara. Sen är det klart. Det brukar jag göra faktiskt på morgonen. Jag brukar köra till Cirkel K. I hörnet så köper jag dricker inte kaffe. Nej, okay. Så jag köper min hot chocolate. Ja. Och så tar jag en bulle och så kör jag ner till... Du har inte blivit vuxen än när du inte dricker kaffe. Nej, jag har aldrig druckit kaffe. Jag har aldrig rökt faktiskt. Nej. Jag vill inte ens börja. Men jag tar min hot chocolate och jag tar min bulle och så kör jag ner bara till Södra hamn och så sitter jag där bara. 20 minuter. Alltså, ja. Då ska jag ge dig ett annat tips. Om du kör in här i korsningen så kör du rakt upp. Okej. Det är stora byggnader. Just det. Ja. Har du parkering, du kan parkera och då ser du också samma. Just med bron. Då har du bron och allt på den sidan. När jag har varit stressad eller mått dåligt förut så har jag ju åkt dit upp. Tagit en promenad dit och bara satt mig och bara koppla bort allt. För det blir alltså, du behöver inte åka långt för att få den känslan här uppe i Luleå. Som det är kanske i södra Sverige. Just det, i Stockholm. Ja. Det går inte. Där är
Jag har fått förfrågningar om jag ska flytta till som jag var med för fan. Så Nu är det färdigt. aldrig, nej. Alltså allt annat utom så. Nej. Direkt man sätter ner foten i sånt, då är alla stressade. Alltså du blir stressad bara du kommer ner. Du vet att du ska åka dit. Jag bara, nej. Nej, jag vet. Jag har ju familjen där nere. Lillebror bor i Stockholm. Mamma och pappa och mellanbrorsan, de bor i Uppsala. Och när jag åker till Stockholm, tur att de bor ju lite utanför. Men alltså, jag blir stressad. Jag blir alltså, jag åker dit för att träffa familjen. Jag bara tänkte, men koppla av lite. Jag blir mer stressad. Och komma dit. Ja, det stämmer. Jag har bott i Göteborg, i Kungsbacka. Ja. Det är en liten, jag kallar det för en by nästan, utanför Göteborg. Så varje gång man ska åka till det tar 25 minuter. Ja. Det var ju, alltså man känner, nej. Men man var ju tvungen ändå att åka dit. Familjen, du vet, och det var med. Men alltså det är ingen som ser något. De alla springer bara fram och tillbaka. Huvudet ner och bara fram och tillbaka. Det är ungefär som att du pendlar Luleå-Boden då. Ja. Drygt. Ungefär. Ja. Så att, nej men det när man blir äldre så vill man ju ha det här lugnet också. Det stämmer. Okej, när man var ung, då kunde man ju åka överallt och jobba. Det spelade ingen roll. För man levde ju på ett annat sätt. Och nu märker man, när man blir äldre, då vill man ha det stadiga, lugna, roet. Och vad är det inte bättre än att komma hem till Luleå? Det räcker. Bara namnet Luleå räcker. Ja. Och sen älskar man hockey naturligtvis. Ja. Var det Skellefteå du? Nej, jag skojar bara. Helvete, där går gränsen. Ja, det spelar ingen roll. Det är Luleå som gäller. Alltså oavsett. Nej, men det är kul. Du vet ju att det finns ju det här lilla Luleå, Skellefteå, Luleå-biten beroende på vad det är. Men det är bara en rolig grej. Ja. Och det är ju som... Men det är ju en sport och det är ju, ibland förlorar man och ibland vinner man. Så det. Men det var, tänk dig, du kommer ihåg 94 när de tog SM-guldet, 94-95 där. Nej, 96. Var det 96? Ja, 96 de tog. Ja, jag kommer inte ihåg, det vet jag. Jag kommer ihåg, vi var på flygplatsen till och med. Ja. Jag var ju där. Ja. Flygplatsen, det var den tiden. Han du uppleva nu när de tog guldet? Nej, inte den här gången. Nej, men jag har ju sett dem, så när jag åker runt, jag har ju sett dem i Göteborg. Alltid när de kommer dit så har jag varit och sett matchen. Ja, du är en riktig Luleå. Så när jag bott i Sundsvall också så har jag ju också sett i Timrå och sånt där. Ja. Så jag åker till närmaste staden alltid då. Och kolla matchen. Ja, men vad kul. Kul. Det är ju som... nej, jag kommer ihåg. Det är inte bara jag. Du ska veta att det är jättemycket. Man blir så glad när man ser så många Luleå-anhängare. Ja. Överallt. Så det är inte bara... Alltså man tror att man är helt ensam när man kommer dit. Plötsligt står en hel sektion med Luleå-supporter. Det är ju så häftigt. Ja, det är ju häftigt. För det är ju många som bor ju, flyttar och sånt där. Och det är så att det är ju... Nej, men jag tänkte det var på tiden. Alltså, det var ju drygt 20 år sedan. 19 år tog det innan de tog hem lokalen igen. Ja. Så vi får hoppas att den stannar nu. Och vi får hoppas, och jag säger så här, att det här folk, ni måste hit och testa. Ni måste komma hit och testa maten. Ni som inte har gjort det. För jag lovar, jag sätter lillfingret. Att hela handen kan jag sätta. På att ni inte kommer bli... Eller jag sätter hela mig. Jag är ganska stor. Jag sätter hela mig. Ni kommer inte bli besvikna. Tack så mycket. Varken av maten eller servicen. Vad kul att höra. Uppskattas. Tack så mycket. Nu har jag satt hela mig på. Ja. Så säkert. Det är ju svårt att ha 100% nöjda. Jo, nej. Det finns alltid. Har vi 95% då är vi jätteglada. Ja. Men 100% det finns alltid någon som har dålig dag. Ja. Så det är omöjligt, men vi gör vårt bästa alltid. Och jag märker det och jag har sett det. Och en annan grej som jag såg lite, jag var och kollade lite i vinkylen där. Just det. Du gillar viner? Ja, det gör många. Ja, men jag såg att du hade något speciellt. Eller haft något speciellt. Ja, men den är kommit idag. Den har kommit? Ja. Ja. Det är libanesisk vin. Ja. Den är speciell. Därför vars jag än öppnar så brukar jag köpa in den. Därför testar man en gång så brukar jag alltid komma och testa. Vill ha den nästa gång och så.
Det är ju speciellt. Det är inte så många som vet att vi har bra viner i druvorna. Och det är jättefina och bra kvalitet på vinerna. Ja, ni har ju bra druva. Jo, det stämmer. Därför det är så högt i berg. Och det är där också. Och det är då det växer som bäst. Som bäst, ja. Det är ju så. Sen hade ni italienska viner, såg jag. Ja. Ni har någon grekisk. Det är ju mest grekiskt, men vi har lite ekologiskt är ju italiensk. Ja. Och sen libanesisk. Men den tar slut snabbt, så jag försöker nu. Ja, den finns inte på menyn. Nej. Så det är en meny, så en vin som folk frågar, har ni någonting som rekommenderas och så brukar vi visa det, för den är dyrare än allt annat som finns på menyn. Och så folk vill gärna testa, och sen när de testar så tar de en till, eller nästa gång de kommer så tar de det. Och det är jättekul. Så man får ju... Då har ni en liten speciell egen nisch där på just vinet, den speciella vinet. Men hur många sittplatser har ni då? Vi har 66 plus 4 extra stolar, så det är 70 platser. 70 platser. Plus ute kommer att bli 84 sen i sommar. Ja, det är ju ändå ganska bra, stora, alltså bra med platser för att få in folk. Jag vill bara markera att vi har också alkoholfria naturligtvis. Ja. Så du vet. Det finns allt möjligt. Ja. Alla alternativ. Det är inte bara alkohol. Nej. Det alkoholfria. Och det är ju super. Och har du också där då några likvärdiga, de här, alltså i alkoholfritt? Ja, det är de här vanliga. Det är de vanliga. Ja, okej. För det kan jag tänka mig, det är lite... Det är ju dricka saft egentligen. Ja. Men det är ju det. Det är ju det. Ja. Men det är ju ändå bra. Ja, det är ett vinglas. Det är bara känslan att du håller i vinglaset och dricker, så känns det som att du dricker vin. Alkoholfri rött vin som är... Vi uppmanar inte blåbärssaft eller något sånt. Nej, jag uppmanar inte folk, och inte grekiska heller, att där med alkohol och sånt där, för det är ju för njutningens skull. Det är så jag lägger fram det. Men vad är planen nu då för dig? Planen är att försöka sova lite mer. Ja. Har du små barn? Den är inte hemma nu. Nej. Men man märker att man har passerat 50 när man 4-5 på morgonen är man bara okej, nej. Vad är klockan? Nej, 4. Och så sitter man så där och tänker man, nej, inte somna om. Och helt plötsligt 7-8 som börjar man känna, vars är sängen? Jag vill till sängen. Ja, det blir ju så. Alltså, det är ganska märkligt ändå. Tänk dig förr i tiden, då gick man och la sig vid den tiden. När man vaknar nu. Nu vaknar man och känner så här, okej, det är åldern som börjar hinna ikapp. Ja. Och så ibland har jag inte så mycket att göra mellan timmarna. Och då säger jag, men jag har lite jobb att göra. Så vad gör jag? Jag smiter till bilen och så ligger och sover där i bilen. Ja, men det är ju bra. Alltså. Ja, så jag bara, har det gått bra? Ja, när jag kommer tillbaka så har jag ny energi. Ingen fattar att jag har bältet kvar i ansiktet. Så säger de så här, jag bara, så nu kör vi hårt, nu ska vi så. Alla är här som är hänt med allt. Jag var druckit Red Bull. Jag dricker ingen Red Bull. Herregud. Nej, men det är ju man måste få ta sig kanske den här. Och nu för tiden har vi börjat kalla det för återhämtningstimme. Ja. Att du har en timme där du återhämtar dig innan du sätter igång. Det gör mycket. Och där räknar man inte in lunchen eller något, för restauranger. Du sitter inte oftast ner och äter. Du äter i farten. Ja. Så det såg jag idag bara. Jag måste bara äta lite grann. Och så gick du. Jag bara, men sätt dig. Nej, men sitter jag då blir det fel. Ja, då blir man ju trött också. Då blir man trött. Ja. Nej, så att man måste hålla upp energi, för att ni har ju mycket att göra. För jag ser ju, jag brukar ju vara ute och gå. Och det är ju alltid folk. Peppar, vi tar i träd. Ja. Det är alltid folk, och så ska det fortsätta. Ja, men som jag sa till dig, börjar man rätt så brukar det därför det är jätteviktigt. Jag brukar säga till personalen, det är inte som att man börjar bra och sen efter ett tag man tar för givet att gästerna ändå kommer. Nej. Så man börjar slappna av. Det går inte. Därför gästerna förväntar sig det maten och det service som man har fått från början, och det är det de måste fortsätta. Känner man sig trött, säg till, så kan vi
jobba mer, då får man vila mer. Vill man ha en extra dag vila, då får man ha 3 dagar vila, då har 4 dagars vila. Ibland känner man att kroppen kanske orkar inte hela veckan, typ att bara 2 dagar räcker inte kanske. Nej. Man säger till, så det är det vi öppnar. Här. Vi brukar, är det någon som säger du, nästa här kan jag vara ledig, jag känner jag ska ut och jag inte vara, ja men visst, så kommer det någon annan och jobba istället. Och därför vi har så många extra personal, för att vill man, jag brukar säga, visst är det kul att jobba, tjäna pengar, men jag vill att ni ska ha också fritid. Ja, ett liv på sidan. Just det, och det är det jag säger till alla. Ha fritid. Känner du att du vill ut och träffa någon? Känner du att du vill prata? Känner du att när man säger till i tid så fixar vi så att du gör det. Därför du kan ändå jobba, du kan ändå tjäna pengar, men du måste leva också. Ja. Och det finns inte så många som ställen som, som jobb, om man säger så. Att du jobbar, du tjänar, men du har ju dina fasta tider. Du måste jobba den här tiden, du kan inte smita det. Här hos oss, vi går efter personalens behov. Ja. Så vissa, nu fick jag sms av en, var den 16 behöver jag vara ledig. Ja, men hon brukar jobba de dagarna. Ja, men nu tar jag in någon annan istället. Därför då har hon säkert någonting annat att göra. Ja, men istället för att hon sjukskriver sig eller säger att hon kan. Ja, men då säger hon så här, jag byter, men går det bra om jag är ledig den dagen? Så man är ju flexibel. Vi är flexibla. Alltså, av det du berättar, du måste ju vara älskad av hotell- och restaurangfacket. Ja, jag har inte träffat dem än. Nej, men alltså det är ju ungefär det här stuket de vill ju att det ska vara. För men det är inte alla som har möjligheter för det, vill jag säga. Nej. Men vi har ju kommit överens. Jag har ju sagt till alla att mening med detta, att älska jobbet, vara på jobbet, ta dina timmar. Man tjänar pengar, men samtidigt har ett liv. Yeah. Det betyder, kom en vecka, 2 veckor innan och säg till mig till exempel att jag måste vara ledig tisdag, onsdag eller onsdag, torsdag eller helgen där vi ska ut. Det var någon som får till Finland och hälsa på en kompis i 4-5 dagar. Så sa ni, nej men visst, så kom in någon annan och jobba för de perioder tills hon kom tillbaka. Hon var ju borta, tror jag, onsdag, torsdag, fredag eller söndag eller något sånt där. Ja, men det var inget problem. Hon har precis börjat. Det trodde jag efter 1,5-2 månader. Då sa hon att det händer inte någon annanstans. Alltså, men det är så vi har sagt från början. Jobba, ha kul, men samtidigt ha ett liv. Och det är det vi är ute efter. Och det tycker jag låter alltså superbra. Och där hör man bara också hur du eller eran koncept är byggt för och gör det viktigaste som man glömmer i den här branschen. Och det är personalen. Att ni är mån om personalen, för utan personal så fungerar man inte. Nej. Du kan inte stå själv här. Nej. Och tänk dig så här då. Du minskar på sjukanmälningar. Du minskar på personalomsättning. Om du sköter personalen bra. Och som du gör. Och det tycker jag ni ska ha som ett bra exempel. Och behöver ni tips och råd, då får ni väl skriva åt Amin. Se om jag klarar själv först. Men hur vilar du själv? Nu vänder jag på frågan, för du pratar mycket. Nej, men för mig, jag vilar. Det räcker för mig. I bilen. Det behövs ingen. Nej, men det är ju som jag säger, älskar man sitt jobb, man glömmer ibland sig själv. Och familjen. Familjen är med ändå. Ja. De är med så där. Nu är de inte här än, så det blir lite lättare för mig. Ja. Men när du ser personalen mår bra och när du ser att när de kommer till jobbet, igår var det en som stod, jag såg att hon gick in med tallrikarna och så ändå dansar och sjunger när hon kommer ut. Jag tittar så här, alltså jag blir så glad. Jag vänder bara, jag vill inte att hon ska känna att jag har sett henne. Nej. Så att hon är så glad och hoppar runt och dansar, alltså bara ut med, och det var fullt hela restaurangen. Och ändå så här typ att vad kul, de tycker att det här är roligt, och det är där ser man att man har lyckats. Och där tänker jag, där du sa det, att då uppskattar ju gästerna det också, för de ser ju att personalen mår bra, de trivs, och ni har
stämningen. Det är det jag pratar mycket om och det är det jag känner när jag kommer in. Det är mycket skratt. Ja, det är mycket skratt. Så fort du öppnar dörren alltså, när du kommer in, alltså fast du är lite trött, lite seg eller kanske haft en halvtaskig dag eller någonting. Du öppnar dörren, första dörren, andra dörren när du kommer in till den stora fina svarta mattan. Det står grekiska grill och bar. Ja. Så möts du upp personalen och bara man ser dem att de är glada så blir man ju själv automatiskt glad. Jag har ju sagt till personen att jag vill inte ha den här att vi står framför gästen och säger hej, välkommen, vad får du lov att vara? Nej. Slappna av, var er själva. Ja, bara lobotomiskt. Ja, alltså, nej. Jag brukar sitta ibland, finns det plats så sätter jag mig ner. Nu ska vi se, vad vill ni beställa? Och så jag sitter, ibland hänger jag över stolen, går ner på knäna så här typ. Så jag vill inte ha den här strikta, hej, tråkiga. Det blir ju en helt annan atmosfär. Ja. Det ska vara, jag vill att våra gäster ska känna sig som hemma när de kommer. Ja. Att vi har, som jag säger, vi har mycket att göra. Ja. Så ibland hinner vi inte med allt, så kan vi inte göra 100%. Så någon gång har det blivit att någon gäst säkert känner sig inte sedda. Och det är förståeligt när du har, ibland hinner man inte. Men jag vet att de gör sitt bästa. Så. Men det är förståeligt också. Och folk måste ju faktiskt tänka också lite grann och lite förståelse för att har du, som du sa, du har ju 70 platser. Det är mycket. Det blir mycket. Du måste hinna med. Nästan 2,5 trippelsittning på en helg. Det betyder att vi måste serva i 2 timmar, lämna, duka, serva i 2 timmar, lämna, duka. Det är det jag menar. Så det är så stegt så att blir det sent i köket, ja då hamnar vi efter. Då hinner inte gästerna ta dessert som de ville. Men inte sitta. De sitter i 2 timmar, det kanske ibland känner det är för lite och det går inte att erbjuda dem med. Så det är lite svårt ibland att göra alla nöjda. Men vi gör vårt bästa samt i alla fall att de får den upplevelse som behövs. Ja, och köket är ju hjärtat. Det stämmer. Blir det låst där, då går det åt helvete. Ja. Och med de orden tänkte jag, om det inte är något mer du vill tillägga? Nej, jag behöver tacka för att du tyckte tid att komma hit och uppskattar detta sittning och prata lite. Det var kul faktiskt att tänka tillbaka lite grann. Ja, det är kul. Och jag får tacka så hemskt mycket för den goda lunchen jag varit bjuden på. Och jag säger så här, jag önskar dig all lycka med restaurangen. Är det någonting så jag finns på ett telefonsamtal bort om du behöver hjälp med någonting. Alltså, jag kanske inte kan göra så mycket och sånt där, men tack så mycket. Tack, men man ska hjälpa varandra och jag tycker det i den här världen så som den ser ut nu är det viktigt att man håller tillsammans. Det är så. Tyvärr, det blir inte lättare utåt. Nej. Det är mycket skit som händer och man får ju vänta och se och ta dag för dag och försöka göra det bästa av läget. Absolut. Och som jag brukar säga till mina gäster, att behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Det stämmer. Är det någonting du vill skicka med som, jag brukar ju alltid be gästen skicka med någonting som har någon betydelse för dig, som det jag sa nyss, att behandla andra och det som du vill framföra, som du brukar använda det eller tycka eller säga. Rakt av, det är mycket jag säger. Ja. Men fötterna på jorden och livet går snabbt som man vet. Ibland är du under jorden och ibland är du uppe i toppen. Så var humble, ligger i mitten och typ behandla alla lika. Lika, för vi är lika innerst inne. Så att, och med det, som sagt, än en gång, tusen tack för att jag fick komma och att du ville vara med i podden. För jag tyckte att det här måste vi lyfta fram så att det sprids mer. Uppskattar detta. Jag uppskattar och tack för att du kom förbi. Ja, och med det, kära vänner, måste jag säga kärlek och respekt och på ett återseende. Ha det bäst. Tjingeling!